inte helt lyckat. Det kommer bli intressant att se vilket lag som tar initiativet. Och här är det ju en fantastisk passning fram. Elamrani, han sätter dit 1-0 för Ljungskile. Ja, det är ju en alldeles lysande passning av Jonas Lindberg som öppnar upp det läget lite från ingenstans. Och Elamrani, han är ju hur iskall som helst i avslutet. Får tillbaka bollen Andreas Holmberg, men vilken brytning sen av Steven Old. Ja, en riktigt bra chans för Degerfors. Och det är Andreas Holmberg som är med och regisserar det där anfallet. Får också läget. Men vilken brytning. Kan det komma någonting istället för Andersén som är helt fri och gör 2-0. Ljungskile sätter 2-0. Precis efter att Degerfors hade det läget. Och det är vänsterbacken Niklas Andersén som sätter bollen i nät. Elamrani som vänder upp, hittar Mark Vanneryr som spelar fram. Och det är ett bra avslut sen när Andersén får chansen. Gör inget misstag. Altmark Vanneryr som såg långa löpningen från Andersén. Kanske det kan komma ännu mer då från Ljungskile. Och vilken passning av Lindberg. Kärnsema! Och räddningen från Strömberg är ju lysande. Är inte över än. Lindberg till Sema igen. Några överstegsfinter. Så skickar han mot bortre stolpen. Och här har vi väl så när 3-0. Ja, målet är godkänt. Målet är godkänt och Elamrani skickar in 3-0 till Ljungskile. Spelar tillbaka till Ken Sema. Och det här gör ju Sema riktigt bra. Och ser Elamrani vid bortre stolpen. Och det är väldigt svårt att bedöma. Och det är väl det sista då som händer i den här matchen. Domaren har lagt till 2 minuter. Blir det en snabb slagen och blir ett mål också. Men domaren har blåst dessförinnan. Och det är frispark dömt för Ljungskile. Och där blåser domare Lars Olsson av matchen. Det hände inte så särskilt mycket under sista 45. Ljungskile vinner matchen klart välförtjänt med 3 mål mot 0.